Hejsan, Kevin Högstedt här på Softtouch. Idag så ska jag visa hur man testar nötningsmotståndet enligt EN388-klassificeringen. Här nöts handskmaterialet ner av maskinen tills det går hål i materialet. Desto fler cykler materialet klarar, desto högre betyg får handsken. En cykel är när maskinen har snurrat ett varv mot materialet. Klarar materialet 100 cykler så får den nivå 1 i piktogrammet. 500 cykler, nivå 2 i piktogrammet, 2000 cykler, nivå 3 i piktogrammet och 8000 cykler, nivå 4 i piktogrammet.